Hej och välkomna till Skata Sweden! Det är soligt väder här i Åre, så vi tänkte att vi tar årets första dopp! Det är så filmar det! Ja, den filmar! Jävlar, här är ju klockan! Har den hittat mig eller? Jag kollar! Snurrar den då så den kan... Ja, vad tror du, Erik? Nej, det sprang ur! Är du säker? Ja. Vad fan? Är den med mig nu? Följer den efter? Följ efter då! Vad fan? Ja. Oj. Kom. Vad är jävla skit-track-grej ju. Jo, nu trackar den dig, Erik. Ta med allting då, Erik. Ja, men du... Nej, du får springa med bara. Nej, jo, och så får den flyga. Och så får den bara flyga. Den är slut på batteri, Oskar. Men jag ska bada själv. Kom då. Nej, det här är för kallt. Okej. Är du med mig? Isen är för tjock. Erik. Jag ska försöka toppa kroppen. Men var det okej? Jävlar vad kallt det var!